Jaha, en morgon när jag slog på datorn, då efter att det gått några sekunder, kanske gått 5 sekunder efter att skrivbordet kom upp och sådär, då kommer det upp en ruta med ett varningstecken där det står att jag kan ha falsk vara på min dator. Jag blir rädd som fan, för jag tänker direkt att det här borde inte Windows göra. Det borde inte säga att jag har falsk programvara på datorn, så jag tänkte det där är garanterat ett virus. Jag läser inte så mycket mer i den där rutan, utan jag är snabb på att trycka in Alt Control Delete och gå till Task Manager och stänga ner fönstret. Jag kollar sen efter lite processer, jag hittar ingenting annorlunda som inte borde vara där. Jag går in på autostart och kollar om det där, om det fanns något konstigt program som autostartade. Hittade ingenting skumt. Jag började en virusscan, en snabbscan. Och jag hittade ingenting när scannen var klar. Så jag började en fullständig scan istället, för jag tänkte att så här borde absolut inte Windows göra. Jag tänkte att det här måste vara någon form av scam. Så jag började en fullständig scan. Allting går bra. Jag kommer till 95% och då upptäcker jag ett litet meddelande i hörnet av skärmen. Där det står falsk Windows 7. Och då tänker jag att den där har jag fan aldrig sett där förut. Så då tänkte jag, det här måste vara något skumt. Jag tyckte fortfarande var konstigt att jag inte hade fått någon träff på virus dock. Då händer en grej. Skärmen blir svart. Bakgrunden blir kolsvart. Ikonerna syns fortfarande, men jag blev såklart rädd så utav helsike och tänkte rädda mina filer. Så vad gjorde jag då? Jag bröt strömmen. Ja, jag ringde till min brorsa och frågade efter råd, för jag var ju såklart skiträdd för att starta datorn ifall att det viruset skulle göra någonting med mina filer eller vara spionvara eller vad det nu kan ha varit. Kanske sånt där scareware som försöker lura på pengar. Men han sa att han hade faktiskt haft liknande problem. Jag tänkte, vad man nu, har han fått samma virus? Nej, men så här var det. Att han brukar köra crackat Windows. Och när man gör det så brukar Windows komma på en när de kommer med uppdateringar. Så när det uppdateras så brukar man få upp ett meddelande där det står falsk Windows och att man måste slå in serienyckel. Och sen så kör Windows det irriterande tricket att de släcker ner bakgrunden. Det går inte ända tillbaka sen, men det går fortfarande att använda datorn fullständigt. Inga uppdateringar dock. Och jag tänkte bara, vilket jävla trick, för jag blev rädd som fan. Det såg ju ut som datorvirus. Och tro mig, jag är rädd för datorvirus, för jag drömmer mardrömmar titt som tätt om dem. Jag drömde till exempel att jag satt i en källare och spelade dator på en laptop. Öppnar ett mail. Plötsligt så är det någon som börjar kontrollera musen. Öppnar ett Word-dokument och skriver hahaha, nu jävlar ska jag ta bort dina filer. Och så börjar den där muspekaren dra i filerna till papperskorgen. Och fan vilken jobbig dröm. Och jag har drömt om virus förr, men grejen var, jag trodde verkligen att det var på riktigt. För seriöst, virus skulle kunna göra exakt det där. Liksom skrämma en till att köpa någonting som man inte behöver. Släcka ner bakgrunden, ändra bakgrund, allt möjligt sånt där. Jag var rädd som fan. Men sen så, ja just det, så här ligger det till. Anledningen till att jag fick upp det där falsk Windows, det var att jag hade skaffat ett nytt moderkort till min dator. Och när jag sen skulle starta datorn var jag tvungen att ominstallera hela Windows. Alla mina gamla filer fick jag behålla och jag formaterade bara Windows. Då måste seriekoden ha försvunnit. Så jag fick gå ut i... Jag har ett nytt chassi också. Jag fick gå ut i bon, hämta mitt gamla chassi, skriva av säkerhetskoden och sedan skriva in den. Jag var rädd som fan när jag startade datorn, för jag var fortfarande inte säker på om det här verkligen var legit. Men... sen fick jag frågan där, jag kommer till svart bakgrund direkt, det är faktiskt helt kåsat, man kan inte se ett dyft. Jag får frågan om jag vill fortsätta använda Windows eller om jag vill skriva in min seriekod. Jag valde att skriva in seriekod. Sen så var det bara att skriva in den och sen så kom alla filerna tillbaka. Jag kom in i det där vanliga läget. Sen så kunde jag ändra tillbaka bakgrunden, sen var allting som vanligt igen. Och fy fan vad äckligt alltså. Hur fan är det var? Men det hade gått ungefär, det måste ha gått 30 dagar, för det är då som Windows reagerar på crackers och sånt där som inte har betalat för sig. Lumpet trick alltså. Ja, det var det jag ville säga. Så tack så mycket för att du lyssnade och ha en asbra dag. Hej då.